fortsätter vi med vad vi nu ska göra. Jag ska tydligen tävla. Åh herregud, rundpaddocktävlingen. Åh, det minns jag, för jag tyckte att det var så himla svårt. Vi fattade inte vad vi skulle göra först. Så vi ska prata med Sam. Så vi drar iväg bortåt. By the way, jag hoppas att ljudet är bra. Det låter bra för mig, fast jag är lite osäker. För att även ifall det låter bra för mig så blir det ibland jätteskumt. Så ursäkta ifall det låter konstigt den här gången. Nu ska jag se här. Vi ser han som är Sam. Det svåra är att vi har inte spelat det på ett tag. Nu var det ett tag sedan vi spelade in förra avsnittet. Även fast det kanske kommer ut lite närmare. Är att man inte riktigt kommer ihåg vilka människor som är vilka. Nu ska vi se här, Sam. Jag ska zooma in lite grann. Ser ju inte dugg. Jag pratar med Jonathan och ska tävla min allra första tävling. Och herregud. Och då så är det ju Ranchens stjärnor som är tävlingen. Vad ska vi se. De tre bäst placerade i mästerskapet kommer bli en ranchstjärna och vinna sina hästar. Hur man råd att bara ge bort en häst sådär? Liksom, okej. Så först är rundpaddock-tävling. Jag måste anpassa min hästs hastighet inom olika gångarter. Jag måste reagera snabbt. Och jag måste läsa reglerna noga för här kan vara knepigt. Ja, det har jag förstått. Då registrerar vi oss för rundpaddocken. Förberedande. Klass A. Åh, jösses. Okej. Då ser vi här en stor rundpaddock. Vilket inte hjälpte mig så mycket. Vi ser en en liten bar längst ner som visar stillastående, skritt, trav, kort galopp och snabbare galopp. Vi provar att jag går framåt då. Oj, herregud, det händer ju ingenting. Aha, vänta. Okej, nu bara tryckte jag en gång på W. Jag förstår ingenting. Nu håller jag ner W. Nu går hästen framåt. Nu håller jag ner W igen. Det händer ingenting. W, alltså för hästen ska gå framåt. Nu trycker jag ner, nu släpper jag. Nu bromsar jag. Och herregud. Och så rider jag framåt. Och så håller jag in den hela tiden. Alltså det här är så förvirrande. Nu trycker jag på den upprepade gånger. Och nu, oj, bro. Alltså, jag tror det är lite grann som en sån här balansgrej. Som typ jag skulle försöka göra här. Håller kvar på tjuren i My Horse and Me 2. Så man liksom får sitta och trycka upp och ner. För att hästen ska gå i rätt gångart. Nu försöker jag bromsa in. Så. Ah! Gud vad svårt det var. Okej, det gick ju jättedåligt. Resultat hopptävling, det var ju bra. Finns det en informationsgrej om det här? Ja, kolla. Spelet börjar när du kommenderar din häst att gå. För att utföra den bästa valda klassen måste vi vinna då sett. Jag ska balansera min hästs hastighet i olika gångarter. Hastighetsindikatorn finns i gångartssektioner och resultatsektion. Pekaren som visar på hastighetsindikatorn visar din häst aktuella hastighet. Ja, det är klart. Då är frågan, ska man trycka upprepade gånger eller ska man hålla in den? Det förstår jag inte riktigt. Snabbt och flera gånger måste jag alltså trycka. Bra, då har jag förstått det. Då gör vi om det här. Då provar vi. Nu trycker jag upprepade gånger och så får jag bromsa in nu. Och så gasar vi och så gasar vi ännu mer. Vi ser ifall jag kommer begripa det här alls nu. Än så länge så verkar det ju som att det går relativt okej. Hoppas jag. Det känns som att jag ska sakta av nu så jag bromsar in eller bara släpper. Och så gasa. Och bromsa. Åh, nu gick det bra! Kan man gå fram nu? Jag kan inte svänga. Spring hästen, spring! Vi tar fort att springa. Okej, vi bromsar in då. Okej, men jag vann i alla fall. Och det var trevligt. Då kan vi fortsätta med nästa. För nu borde jag ju ha begripit hur man gör det här, kan man tycka. Okej, då kör vi igen då. Det kan inte vara hur svårt som helst, va? Eller? Det kan det ju för sig vara. Jag minns på att jag var jätteförvirrad i det sist, men det måste ha varit så att jag inte
såg instruktioner eller någonting. Jag minns bara att jag tyckte det var jättekrångligt, jag fattade ingenting. Det var väldigt länge sedan jag spelade det här spelet sist. I alla fall, ja, jag har spelat igenom spelet, det här är andra gången jag spelar igenom spelet någonsin. Och det är ju inte lättare med de andra grenarna, för de återkommer jag till hästspel, men det här rundpaddock är ju inte någonting man ser så ofta i ett spel, om man säger så. Åh, oh, kolla! Vann den också! Det är ju trevligt. Så då ska vi till Sebastian. Vem faro är Sebastian? Vem faro är Sebastian? Den här gubben heter ju Sam. Nu finns en flashback till när jag gick på gymnasiet och vi skulle läsa en bok som heter Låt den rätte komma in, vilket är en svensk vampyrbok, lite mer vuxen bok egentligen. Och det var så mycket karaktärer i den boken så man blev helt tokig, vi fattade ingenting. Och i de sista typ 50 sidorna så dyker det bara upp ett fyllo som heter Morgan. Han var där i typ, på typ två sidor och sen försvann han och dog aldrig upp igen. Så vi satt där på våra recensionsdagar och bara, vem i hela friden är Morgan? Och nu känner jag samma sak. Vem är Sebastian? Vad har jag missat? Han står säkert någonstans här i närheten så jag bara missat helt och hållet. Men jag kände bara att det här var ju skumt. Han informerar mig dags för nästa kval och jag får en hatt. Och då ska vi se här ifall det är någonting mer. Vi ska fodra hästarna. Jaha. Innan vi slutar för dagen så är det troligtvis någon sån här liten fin filmgrej moja som vi kommer få se. Hästarna i hans hagar är hungriga och vill ha foder. Och havre är det vanligaste fodret. Ja, hungriga. Det är väl bättre att ge dem hö i så fall. Så vi går till höskjulet. För ett skjul för hö har tydligen, men det är bara havre. Ja, vi hämtar i alla fall upp havren där. Och sen så kommer vi dumpa i foderhinkarna. Och det finns två hagar vi ska till. Var sa han att skjulet fanns då? Det är bra att jag inte är så vaken när jag gör det här. Jag tror det är här. Stod det högt fiberinnehåll? På riktigt. Högt fiberinnehåll. Det är väl inte det första man tänker när man ser havre. Okej, men kan man bara klicka på den här? Eller måste jag dra havren dit? Men prov då. Ja, så måste jag göra. Jag är lite starship-skadad att man måste dra allting. I ett spel ska man bara klicka på grejerna. Okej, då var det här hagen som var söder om branschen, va? Eller vänta, jag skulle bara fylla ut 6 stycken hinkar. Ja, men okej, det är en hage där. Och sen måste det ju vara hagen som är där borta, va? Så då går vi dit. Åh, skutt! Nej! Jag har sett bara för att vara bänken där så gick det inte att hoppa. Kollisionerna i det här spelet är ju under all kritik. Jag kan inte förstå spel där man inte får hoppa när man vill. Det är ju det mest begränsade som finns. Får jag flytta närmare? Är det bara två djur i den här hagen? Där har vi en hink också. Nu har jag fyllt 6 hinkar, va? Kan man ge den där stackaren till havre också? Eller kom? För jag tänker han blir väl ledsen annars. Kunde jag. Var det någon mer jag hade missat? Eller var det den som jag sprang förbi? Kanske var den bruna stackaren. Så, var det inte på polik nu? Nu går det ingen polle hungrig. Kommer man över här? Ja, det gör man. Jag kanske inte kom över där vid bänken för jag hade fastnat precis bakom annars. Bygger en klippa som man ska hoppa ut över. Vi ser vad han har att säga här då. Tack så mycket, det var allt för idag. Och de närmaste dagarna kommer mycket slitsamma. Margot väntade på Penny utanför ranchen. God morgon, Penny! Hon lutade sig bakåt och inspekterade Penny. Fortfarande söt som en rosenknopp, Penny rodnade. Hon gillade Sams fru redan från början. Ja, ja, hon är så söt, hördes en ironisk röst bakom Penny. Det var Sebastian. Jo, Margot, hur mycket jag än beundrar draget att vi inte får välja häst så är jag inte helt säker på
om min häst verkligen är en häst, sa han. Jag tror faktiskt att det kanske är en åsna. Penny gillade inte Sebastian. Han verkade inte kunna säga någonting utan att vara ironisk. Maj gick bakom Sebastian och klappade honom på ryggen. God morgon, Sebastian. Maj gäspade. Det är för tidigt för så långa meningar. Maj var en av de andra tävlande och hon var verkligen rolig. Men Sebastian hade faktiskt en poäng. Penny hade det också jobbigt med sin häst. Den var verkligen vacker, men Penny upplevde det som hästen testade henne. Varje gång Penny försökte närma sig hästen så ryggade den undan. Allt eftersom dagarna gick så verkade hästen åtminstone börja acceptera Penny. Penny, Sebastian och Maj tävlade i samma grupp och Sebastian var verkligen irriterande. Han skröt alltid om hur bra han var och menade att de andra två lika gärna kunde ge upp. Men ännu mer irriterande var att Jonathan, som hade ansvar för deras grupp, alltid berömde Sebastian. Jonathan skickade ut dem för att samla in de konstigaste saker, som trä och örnfjädrar. Folk kommer från de stora städerna och ser fram emot att få vara cowboyer, sa han. Att göra upp lägereldar och tillverka indianska huvudbonader var tydligen en del av livet som cowboy. Den allra märkligaste uppgift som Jonathan gav Penny var att samla in jordprover. Vi måste undersöka så att marken inte är giftig, sa Jonathan. Indianska huvudbonader, jag känner lite så här cultural appropriation, det känns inte helt rätt att sitta och göra indianska huvudbonader. Det känns lite grann som att det känns inte så bra faktiskt. Men där var ju den där himla Sebastian, har vi träffat dem förut? Kan ha gjort det, jag bara glömt dem helt. Eller vänta, det kan vi kolla. Vad kollar man det då? Där. Jack, Margot, Sam, Jonathan. Jag hade inte träffat Sebastian. Det förklarar jag för jag helt hade missat honom. Så det var väl textfel helt enkelt. Nu ska vi ha ett äppelvinägerrecept för att min pollenhäst har många insektsbett. Så vi ska göra en insektsspray och vi ska hitta äppelvinäger. Har jag fått den västensadeln? För jag skulle gärna byta om för jag fått den. Då får jag i alla fall en skjorta. Det konstiga är från den där skjortan då Penny faktiskt hade på sig den i cutscenen. Men, ja. Okej, jag behöver 6 äpplen, 6 rosmarin och 6 styrmorsviol. Styrmorsviol är de här lila, va? Tror jag. Rosmarin växer soligt. Äppelträd vid äpplen. Ja, äpplen vid äppelträd. Styrmorsviol finns i halvskuggiga områden nordväst. Det måste vara där borta. Nej, dit kommer jag inte. Det är en klippa där. Så, men det här är väl äppelträd, va? Tror jag. Eller hur många äpplen har jag? Inga. Det är ju inte alls äppelträd. Då går jag tillbaka. Vad är detta? Maskrosor ska jag inte ha. Maskrosor, det är världsfria saker. Okej, men det här känns ju lovande, tror jag. Ja, det gör det. Ja, precis. Det här måste jag styra mot fjol. Så. Då har vi en. Men kom igen, låt mig klicka på den. Hur många har jag från början? Jag har 2. Då har vi inte alls en sån där. Nej, jag ska inte ha de där ekipage-grejerna. 3 har jag nu. Va? Ja, men kom igen. Kollisioner i alla ära, men det där är bara fånigt. Nu ska vi se här. Det där har jag en till. 4. Vad har 17 plus äppelträd här då? Har jag sett sådana här? Nej. Det är ju så äcknig grejer igen. Men det är väl halvskuggigt, va? Tycker man väl. Vad är detta? Safflor. Vad 17 är det för någonting? Safflor.
Känns inte som att det är någonting viktigt, va? Det kanske spanar på nytt här borta. Nej, om jag passar på att leta efter rosmarin först då. Var fanns det deras van? Jag lyssnade inte som vanligt. Soliga plats i södra delen av området. Och söderut ligger ditåt. Finns det några äppelträd här? Jag kommer krascha. För jag måste väl inte tillbaka till gården och hämta äpplen. För det vore ju fånigt. Men det känns som att rosmarin verkar ju vara här borta. Eller hur många har jag av det då? Det har jag inte kollat heller. Inga alls hade jag. Jag tycker om rosmarin. Det är mina favoritkryddor. Jag använder dem typ allt. Jag är inte så mycket för att laga mat, men ja. Det blir så också då man väl börjar jobba och har ett jobb som inte har någon slags matsal, att man får laga mat själv för att ha med sig. Om man inte köper ute varje dag, men det blir så otroligt dyrt. Särskilt liksom Stockholm, det kostar det. Alltså jag brukar ju laga mat för att jag ska med matlådor. Och liksom det är kul ibland. Det är kul att man kryddar saker, för det är jag faktiskt bra på. Men annars så... Jag är inte så jättemycket för att laga mat, jag gör hellre andra saker. Kan det vara så att äppelträden finns här inne? Jag minns ju inte alls var de var någonstans. Det där var ju inget äppelträd. Ja, det här då. Det var inte heller en äppelträd. Hej, då går vi tillbaks. Det känns lite ganska sovande enkelt. Jag ser så. Jag har inte kommit dit än i min... Ride through, det kommer väl senare. Typ avsnitt 487. Nej, jag skojar, jag vet inte. Okej, äppelträd. 17 så de ut ur det här spelet då. Men det måste ju vara äppelträd som är där uppe, va? De som jag gick till först och trodde att det inte var. Det är ju massa rött på träden där. Ja, men det där måste ju äppelträd. Men måste det väl inte, men det är högst troligt. Jo, jag gick bara helt fel träd. Vilken tur, blir lite nervös där. Tänkte jag skulle behöva gå tillbaka och göra massa saker. Nej, du ska stå kvar på hästen, du. Okej, hur många har jag nu då? 9 äpplen, ja, det är det. Då ska vi bara ner här igen. Och så ska jag hämta upp de sista styrmorsviolerna. För de borde ha respawnat nu där jag gått runt lite grann. Det är skönt att man kan faktiskt spana på riktigt så att man inte behöver, så att det inte var så att jag behövde hitta 3 nya. Eller 2, eller hur många ska jag ha? 2. Så jag behöver bara vänta på att det spanar upp igen så kan jag gå tillbaka dit. Jag vet inte ifall det finns 6 stycken så här unika. Kanske där uppe, det finns ju lite fler träd när vattenfallet. Men man vet aldrig. Så, då går vi tillbaka till Samurai. Kan man gå här? Ja, kanske man kunde. Eller kan och kan. Kan kan man ju för oftast göra, men för kanske inte borde. Tänkte mig runt där och sabba gräsmattorna. Ska vi se, då ska vi göra det här sprayet då. Och sen ska vi göra rundpaddocktävling. Åh, jösses. Hallå, hur bra mår min häst egentligen? Det är ju Bella. Mippi mår inte lika bra. Ska man klappa alltid på henne då? Ja, klappa kan man göra. Och så kan man pussa på Polle. Det går bra. Och så kan man klappa lite på Polle. Ja, det gick bra. Då kan vi hoppa upp igen nu. Nu har vi gosat tillräckligt, nu ska vi göra andra grejer. Okej, så vi ska köra första kvalet i rundpaddocktävlingen. Jag måste på tillitsnivå 2, vilket jag nu är. Åh, ja, jag får en sadel sen! Frågan är, har jag ett träns som matchar den? Det minns jag ju inte. För det är inget kul om jag rider hem och ska hämta en brun västensadel och så har jag bara det här svarta tränset, det är inget kul. Ja. Men då kör vi på rundpaddocktävlingen då. Första kvalet.
klass A. Okej. Om man jämför, hur svårt kan det här vara? Det kanske är så att det blir att den här rutan som jag ska vara i blir mindre och mindre för varje gång. Det vet jag inte riktigt. Bromsa för faro. Måste ju låta jättemycket upp i micken här nu, känner jag. Nej! Framåt, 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 framåt! Det här kommer ju inte gå bra. Vilken kul tävling det här var. Ah, bromsa, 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 Polly. Ah, nej, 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 nej. Åh, det går så bra här. Egentligen så borde man nästan börja... Åh, nej. Bromsa upp innan man ens har kommit ner i den här nya, vad nu heter. Okej, men jag är trea. Det duger faktiskt helt bra. Jag behöver inte komma först, tycker jag. Så kan jag bara direkt hoppa på klass B istället. Då hoppas vi på det bästa nu då. Om jag direkt när jag har kommit in i nya zonen börjar bromsa slash gasa beroende på liksom bara gå tillbaka igen. Så om vi direkt jag kommit in här i kanske jag ska börja bromsa upp igen. Så att jag inte går för högt upp, vilket jag inte hann med. Ahaha. Ja, men nu går det ju helt ok i alla fall. Än så länge. Vänta några minuter bara. Det känns ju som att det här kan gå helt lovande, lovligt, bra. Jag vet inte ens. Jag är för koncentrerad. Spring, Astis! Spring för livet! Ja, men det där gick ju bra. Nice! Det kan vi absolut leva med. Då går tillbaka igen. Sådär ja. Upp i hästen igen. Och så kommer jag få min fina sadel. Yippie. Okej. Så det går bra. Och vi ska samla in resten av ingredienserna till insektsblejet. Så ni får trends då. Jag kan inte ens kolla. Men jag ska samla in... 8 citrongräs och 8 aloe vera. Citrongräs tror jag att jag såg där i bäcken. Och aloe vera hittade jag vid soliga platser längs den södra och norra paddocken. Det måste vara hagarna han menar då. Så vi börjar här borta. Det känns som att jag ser aloe vera som jag ser där framme. Det här... Att det är det här. Ja, det är det. Det är en ganska köttig växt som man säger. Det är ganska många. Jag har 2. 3. 4. Många finns det här runt. Jag kanske kan ta lite citrongräs och tillbaka. Så kanske jag har spanat. Så slipper jag gå ner. Eller så har jag inte. Nej, det är citrongräs då. Det är citrongräs. Jag tror det var typ... Jag vet inte. Vitlök har väl sett ut sådär genom hela spelet. Det där. Vintergrön växt. Det känns som att en sån måste man ha sen ifall den är här, så här helt random. Så spar den för senare bruk. Kan andas för framtida bruk. Gud, det är som vi sa det som möblerna i Star Stable som alla var så otroligt förvirrade över. Då Jordvik City släpptes. Jag gillar Jordvik City, det är ett fint ställe. Nu ska vi se här, jag har inte en aning om hur mycket citrongräs jag har just nu. Jag bara går fram och tillbaka. Men kolla, jag behöver bara en till aloe vera planta. Det här var inte rätt paddock. Det här är inte paddocken som jag letar efter. Men om jag... Kan man gå över här? Eller är det bara ett träd som ligger här? Oh, hopp. Det gick inget bra. Kanske måste vända tillbaka igen. Eller om jag... Han måste ju mena paddocken där det går hästar i, vilket mer är en hage. Jag vet inte hur det är mer, men paddock i min vokabulär är en ridbana. En liksom
det som hästarna går i som liksom daglig utevistelse, det är en hage. Men det kanske är olika beroende på var man kommer ifrån. Jag frågade för inte så länge sedan på Facebook, liksom alla människor kan tänka mig från olika länder, hur man säger hästutrustning på engelska. För det är någonting som jag tänkt på, liksom, vad säger man egentligen? Om man tittar på Star Stables officiella källor så brukar de säga gear. Jag tror man ändrar sig lite grann och börjar säga tack mer nu. Men då var jag lite så här, vad säger man då? Säger man tack eller säger man gear? Så då passar jag på att fråga, för att jag tycker att om man inte vet, då bara fråga folk som kan mer än man själv kanske. Och då var det tydligen så att vissa sa att, ja men hos oss så säger vi tack om engelsk ridutrustning och gear om västernutrustning. Och sen kom nästa människa och bara, nej men så är det inte alls. Hos oss så heter allt tack. Det heter inte gear överhuvudtaget hos oss. Så det är såna grejer. Man vet aldrig riktigt ifall det är olika saker. Så vet jag inte ifall de där två, jag tror att den ena kanske var från Storbritannien och den andra var från Australien eller någonting sånt där. Men ja. Det är spännande i alla fall. Det är bra att veta såna här saker. Om man nu någon gång skulle hamna i någon situation och behöver använda orden. Jag vet inte, men jag tycker att det är bra att allmänbilda sig. Ju mer man vet, desto liksom... Det är kul att veta saker. Här fanns det ju citrongräs. Men vi går runt på andra sidan då, kanske inte här. Men allmänbildning är viktigt. Jag värdesätter intelligens. Jag tycker att liksom, det är bra att veta grejer. Det är så man kommer någonstans i världen. Det måste ju finnas lite mer citrongräs här, va? Kanske längre ner längs med bäcken. Jag behöver bara två till. Jag tycker att jag ser den där långt framme. Där har vi en. Det är bra att grejer laddar in på så långt håll. Men, nej, det var ju på fel sida bäcken, men jag har en till där borta. Hur långt måste det gå innan det blir skillnad på bäck och flod? För jag hade nog sagt flod om det här. Men Sam sa bäck. Inte Martin Bäck, bara bäck. Inte Gunnar Larsson heller. Åh, herregud. Kutar vi tillbaka här. Det går inte så himla fort man ska kuta över långa områden på den här hästen. Jag undrar ifall det var fel på ljussättningen på Pennys hår, by the way. Det känns att det är väldigt ljust med tanke på att hela hästen ligger i skugga. Här kommer man ut i. Titta, om man går in i skuggan så ändras inte håret alls. Det är något fel där med skuggningen. Eller kanske ändras lite grann. Pyttelite. På tal om skuggor, Star Stable har ju såna här fina skuggor nu. Inte på allt visst igen, de har ju bara saker på grejer med skelett. Skuggor på saker med skelett. Alltså allting som rör sig. Det är allt som rör sig, lyser eller låter. Inte riktigt, men i alla fall. Och det är väl för att det är lättare att börja med lite grejer i taget. Och jag tror att ifall Star Stable skulle ha skuggor som det är i det här spelet, så vilket är ohyggligt snyggt, så tror jag att det skulle bli enorma problem med prestandan. För många spelare. Jag tror inte deras datorer skulle palla det. Min dator skulle nog inte palla det. För att den blir ganska gammal nu. Det är inte tragiskt. Jag älskar min dator. Men jag har haft den i snart 4 år. Och den börjar bli lite ledsen. Och liksom, datorer håller inte så länge nu för tiden. Eller teknik håller inte mycket alls numera. För att det är ju lite så här fint att tillverkare vill att det ska gå sönder efter några år. Så att folk går och köper nya datorer. Så tjänar de mer pengar. Så det är ju lite synd. Nu ska vi lindra ett... Lindra ett spray tänkte jag säga, men lindra insektsbett. Så att jag har fått insektssprayet. Jag hoppar av och så tar vi det här. Så, nu ska vi prata med Sam igen. Jag blir klar någon gång då. Så. Och nu ska vi hjälpa honom att kirra vatten till hästarna i hagarna. Okej. Så vi hittar en vattenkanna. Och sen går vi till båda hagarna och fyller 6 vattenhinkar. Det känns som att vi ska fylla på samma hinkar som fyllde med havre alldeles nyss.
I det här... Vadå vattenkanna? Det är ju en hink. Du behöver glasögon. Är den fylld med vatten då? Det var den. Kommer den vara fylld med vatten då vi har fyllt på 6 hinkar? Nej, men jag tror inte att han har tänkt så långt. Åskutt. Har hinkarna fått ny färg nu? Varför de var blå? Gud, vilken snygg vattenreflektion det är i det här spelet. Det är som det här med stranden i episode 3. Alltså det där vattnet. Det är så vackert, jag älskar det så mycket. Jag spelar inte så mycket spel. Förutom hästspel, det är egentligen bara hästspel jag spelar. Så jag är inte så van vid övriga miljöer. Hästspel är ofta väldigt, väldigt restriktiva. Det betyder att man inte ser så mycket grejer i hästspel. För det oftast är på väldigt små ytor. Så jag är inte så van vid snygg grafik, även fast jag uppskattar den väldigt mycket. Det känns ju som att här kunde man ju fylla på. Liksom, titta, ni har ju vattenhink. Vad gnäller ni om? Det är inte ens en hink i ett kar. Konstigt nog så är denna lilla hink fortfarande fylld med vatten. Så vi fyller på åt de andra kusarna också. För att jag är ingen djurplågare. Alla ska ha samma sak. Okej, vad ska jag nu då? Vilket håll? Det hållet. Vänta, prov andra hållet. I det här dragkedjeljudet som kommer från väskan. Jag vill bara ha tens. Jag har fått en hatt nu va? Så ja. En häst dricker i genomsnitt 25-45 liter färskvatten per dag. Ja. Har vi träffat Jack? Jag har träffat Jack. Har vi inte haft en hund någonstans? Jag har fått nya kläder! Woo! Men det som också är nu är att... Jag känner att min hals inte mer riktigt. Så att jag tänker faktiskt bryta här och i nästa avsnitt så kanske vi ska träffa Jack eller något helt annat. Det får vi se då.